Jag känner mig som att vara med i Alice i Underlandet. Alice i underbyxorna. Det är inte tiden som går fort. Det är livet. Jaha, ytligt småprat. Är det jag det? Det är väl inte något ont att älska. Så småningom blir allting vackert. Men man måste vara försiktig. De kan dö om man håller dem för nära. Jag känner ingenting. Jag har slutat känna för länge sedan. Jag älskar dig. Vad säger jag? Förlåt.